Ja, välkommen till Hjälbys kök. Idag har jag tänkt göra ramen noodle, eller ramen noodles, ramen nudlar, ja, eller något sånt där kallat det. Det är någon japansk hypad grej, alltså baserad då på exakt nudlar, snabbnudlar som man hittar i sin affär för 3 spänn. Har man då lite grönsaker och så. Jag har inte valt så mycket, men det ska bli då en variant på snabbnudlar. Ramen noodles. Jag tänkte börja göra basen till alltihop, en sojablandning. Och här har jag då strösocker. Mått och sånt kommer stå ner i beskrivningen. Vatten. Nu ska det här lösas upp och det ska i japansk och vinäger, lite fisksås och sesam. Vi börjar med sesamoljan. Det är ju en matsked av den. Det här är någon sån standard default blandning som man får i wokrätter på Kina restauranger. Fisksås ska vi ha. Sån himla tid att skaka 4 matskedar en sån här, alltså. Så, 4 matskedar. Man kan använda risvinäger eller vitvinsvinäger. Nu tog jag vitvinsvinäger eftersom jag hade det hemma. Och det här ska då lösas upp. Sockret ska då lösas upp. Vi ska även ha i soja. Japansk soja. En hel deciliter. Ja, annars blir det ju ingen sojablandning om man inte har soja i. Och en liten visp och så får man röra runt tills sockret har då löst sig. Kan stå en liten stund. Och sätter på vattnet till nudlarna. Klassiska nudlar. Och den lilla berömda påsen. Vi ska ha alltihopa. Men först ska vattnet komma upp i kok. Och under tiden vattnet kommer upp i kok har jag då tänkt att ta mig an och strimla lite isberg. Hemmaodlad chili. Lite vårlök och ingefära. Det här är tillbehören som jag vill ha till ramen. Och jag tänkte börja med blasten på vårlöken. Bara precis skiva upp dem lite grann. Salladsbladet. Likaså. Chilin behöver inte hela, så vi ser. Med kärnor och alltihopa. Någonting sånt. En halv chili.
och finhackad eller grovt i mindre bitar. Framför allt. Viktigt att inte pilla sig i ögonen nu när man har pillat på chili, för då kan det svida något fruktansvärt. Och sist men inte minst har vi då ingefäran. Och jag behöver ju inte så mycket. Jag ska då skala en liten bit här som jag då tänker riva. Vill jag hacka kanske rent ut sagt. Vi ska se. Ja, men jag skär av den där cirka 'delar upp den i mindre bitar och grovhacka, ja, åtminstone i mindre bitar så att inte ingefäran blir så himla stor. Där har vi den. Kan gå över ett varv till med kniven. En perfekt lunch i detta. Det bubblar för fullt i vattnet. Det är dags att lägga i nudlarna. Vi ska titta på paketet. Vad står det? 2 minuter kanske? 2-3 minuter ska nudlarna koka. Så vi börjar med att kör i nudlarna och låt dem gå 2 minuter. Nudlarna kokar för fullt. Ett dockslag behöver man, ska hälla av. Det är väldigt fiffigt. Man sänker ner som att dockslaget hamnar i så. Och sen vänder man bara upp och ner på så. Och all vätska ur. Och ingenting i vasken och maten. Nu är det dags att hälla av vattnet. Spara ungefär en halv deciliter av vattnet. Ta i 2 nya. På med plattan. Kryddblandningen. Sojablandningen som jag gjorde lite tidigare i klippet. Skaka runt det. Så nu är allt sockret löst. Och ja, jag ska ha i en skop av den här. Nästan en deciliter. Ja, en deciliter. Det här går att spara och ha till en annan gång. Det är väldigt bra. Det luktar gott. I med ingefära, chili, lök och isberg. Skulle jag bara precis snabbt komma upp i, ja, så det småsjuder lite. Och sen är soppan klar. Ja, då var lunchen klar, ramen noodles. Dags att lägga upp. Men låt mig presentera ramen noodles. Den är som bäst. Det här är då en baserad med kycklingsmak och lite lök, ingefära och chili. Det är dags att hugga in och äta ramen noodles. Ja, de där borta i Japan, de äter ju med pinnar. Det är lite svårt att äta soppa med pinnar tycker jag.
Satan i helvete var varmt. Ursäkta mig. Det är sinnessjukt gott. Jag låter den stå åtminstone 2 minuter innan jag går och äter den. Jag kommer brinna käften av mig helt och hållet. Ja, vad ska man kalla det här för? Någon light-variant av mukbang? Eftersom jag då ska... Men kolla, här var löjligt alltså. Den här pincetten. Det funkar icke. Det hade varit lättare att äta med stora pincetten, typ så. Väldigt grisigt blir det. Ska ha lite av spadet. Det är jävligt gott det här, va? Jag tror ändå att äta med gaffel är nog det lättaste. Ingen aning hur de gör, men jag försöker. Fasiken, äter de med pinnar med det här? Det begriper jag inte. Nästa klipp som kommer är pasta alla puttinesca. Ja, det blir rent ut sagt fnaskpasta på ren svenska. Det låter kanske lite dramatiskt, fnaskpasta. Men, ja, det heter ju så man ska översätta. Den prostituerade pastan. Eller den prostituerade pasta. Alltså det var någon i Italien, något fnask där som... Gick in på stadshotellet, om nu historien är sann, det vet jag ju inte. Hon beställde in pasta och gjorde precis vad hon ville ha efter något recept. Det var väl på 50-talet och då blev det ju så. Ja, det här var nog det mest svårätna, men ack så gott. Ja, jag slafsar väl vidare här. Det är så man ska äta det, man ska grisa. Väldigt gott. Kanske många tänker det var en tramsig variant av mukbang. Ja, men jag har inte tänkt äta som ett matvrak och rulla fram. För liksom tänka på att jag ska orka äta middag sen också. Det är väl i mig själv hur stor mukbang man ska göra. Nudlar får man lov att surpla för. Lika en soppa. Det här är nudelsoppa. Då är det okej. Okay. Jag kunde ha skurit nudlarna i mindre bitar. Men nu gjorde jag inte det. Lite buljong. Gott. Sinnessjukt gott. Man behöver egentligen haklapp när man äter sånt här. Hur beter man sig nu? Ja, man kan dricka från tallriken. Om man hade velat hade man kunnat addera till en liten
kycklingbit ovanpå. Men nu blev det ju på detta viset. Och då hade man blivit ännu mättare. Det här är precis lagom. Gott. Rinner lite på hakan. Jag tänker på Emil i Lönneberga. Soppskålen på huvudet. En liten slurk kvar. Den ska ner. Precis lagom hetta, sötma, sälta, allt. Och den sista klunken. Ja, det var det. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag inspirerat att laga nudlar, ramen noodles till lunch. Man kan använda sin vildaste fantasi för att göra det. Alltså, det finns inga recept, utan receptet finns på sojablandningen. Oj, ursäkta. Och det här var min första mukbang och kanske den enda som kommer. Vi får se. Jag glömmer inte att prenumerera på min kanal. Det finns en liten röd ikon i ena hörnet man kan klicka på. Ta även klockan sidan om så får ni avisering om klipp. Nya klipp. Raka vägen ner i e-mailboxen så fort jag laddar upp. Gilla gärna, kommentera gärna, dela gärna på sociala medier. Titta gärna om och om igen. Titta gärna på tidiga klipp som jag har gjort. Får ni ha det. Tja!